Hej! Jag bara... Måste kolla lite då. Vad gör ni? Alltså, jag bara, gör ni? Idiot. Moa har ingen tand. Jag kastade en istapp på den så den gick av lite grann. Sen var det någon människa i skogen. Ja. För jag blev skiträdd. Nej. Ja, det blev jag visste. Vad heter det? Tycker inte ni att det är kallt? Det är skitkallt. Jag visste att Moa skulle tycka att den där ukulele-ungen var rolig, för den är verkligen grymt och rolig. Om ni inte tittar på den, gå ner lite längre ner på min blogg och se om den är skitroligt. Vi har... Kolla. Okej. Du tog så här som Emil. Jag bara... Okej, intressant. Ja. Alltså... Gud. Vet du, jag vet inte, jag har ramlat typ... Visst, jag har ramlat typ 40 gånger. Och jag ramlat på rumpan typ 2 och sen flera gånger har hållit på att ramla. Kan man ta det på video? Jag vet inte. Jo, men gå in där. Lite där. Nej, gå in där. Här. Nej, där. Ja. Så tar du den. Oj. Kolla nu! Ska jag? Nej, inte den. Ta den. Nu kommer han. Okej. Kom in. Jag ska ta någon annan. Alltså gud. Ta typ den. Den här. Ta den, va? Nej, det var ingen idé. Ta den. Den här. Oh my god, såg den i pannan? Nej. Jag bara nej. Nej. Vi är bubblor. Vad tråkigt. Oj. Oj, vad äckligt. Jag bara... Nej, men ta några roliga så här. Här är tur. Felicia är en kines som ni alla vet kanske. Ja. Vilket det här. Vilket liv. Vad heter det? What has happened today? Det var du som är rolig. Kom då. Det går. Men kolla min axel hur lång den är. Oj. Typ 1 meter. Oj. Men seriöst, kolla i fönstret. Du ser ju. Alltså gud vad äcklig man ser ut. Kom hit då. Okej. Vad sa du? Jag bara inne. Han kom hit då. Okej. Ja, nu ska jag till Emil. Åh, han är kåt. Riktigt. He needs a blowjob. Vad är det där? Det här. Idiot. Nej. Oj, ni såg oss bra va? Nu är vi 4 stycken. Så gud vad tråkig video. Oh my god. Stopp, hejdå.